Henrik Larsson, 12 Linnea Jansson, 5 Mike Larsson, 10 André Jansson, 9 Tobias Karlsson, 4 Erik Nordbro, 2 Axel Fonseier, 7 Mike Karlsson, 9 Lisa Flander och 11 Mikko. Ludvig Manelius, 3 Ronny Alanko, 13 Alko Ekskan, 11 Leo Bransbo, 24 Henrik Engels, 10 Lukas Alva, 8 Fabio Ekskan. Thank you.
Bra, André! Gå, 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 gå! Spelare, spelare inte. Då får du inte pengar till det.